har ju valt att introducera henne för hennes säng. Främst för att hon ska börja på dagis snart. Och då så måste hon kunna bli nattad utan att någon ligger och håller om henne. Lägg dig ner. Lägg dig ner. Och så lägger du ner. Så. Jo, du ska sova där. Min strategi i början var väl att hon inte ska vara rädd för sängen. Så jag tänkte så här, ja men hon får leka lite i sängen först. Så att hon känner sig bekväm med att faktiskt vara där. Bara det sen när jag skulle natta henne några timmar efter, då var det ju en lekplats. Det här kommer ta tid. Går det bra eller ärligt? Nej, det går inte bra, pappa. Och tror jag att du skojar med henne? Jag vet. Men hon ska sova. Ska du sova? Här är min appen. Här är kaninen. Somna nu. Du ska ha party. Nu börjar den här perioden. Då är vi nära. Nära nattning. Emil, den här sängen har gått ut i 3 generationer. Den är jättestor. Den kommer braka ihop. Då håller jag i Alice. Ja, det är bra det. Kom nu då. Nu ska vi sova. Kommer du sova här i natt? Så. Och så tar vi den. Det här kommer vara den oseriösaste nattningen vi någonsin gjort. Har hon druckit en välling? Ja, hon har typ druckit upp hela. Hon somnar. Det var jag som nattade henne. Vad gjorde du för att få henne att sova? Jag låg här och höll på att kolla på datorn. Det där lät ju jättepedagogiskt. Men vadå? Jag lät henne vara för sig själv. Och så somnade hon. Jag skulle...